Ganska ofta lägger jag in bilder i texten. Och det känns ibland lite onödigt att gå via menyn och klicka här. Jag skulle hellre ha ett snabbkommando som det finns till många andra funktioner, men inte just till bild. Nu kan du då själv göra snabbkommandon till de flesta funktioner. Om du till exempel ofta använder textruta eller kommentar och du ser att det finns inget snabbkommando, så kan du skapa ett sånt själv. Vi går till arkiv. Vi går till alternativ. Vi går till anpassa menyfliksområdet. Och här finns kortkommandon och anpassa. Så söker jag fram bild från fliken infoga. Infoga bild. Och jag kan ge ett kortkommando. Ctrl B låter som ett bra alternativ. Och så väljer jag koppla. Vill jag ha textruta, klicka på infoga textruta, ange kortkommando och här kan jag försöka med Ctrl T. Nu ser jag att det är redan kopplat till öka hängindrag. Då ska jag försöka med Alt och T. Och det var inte kopplat till någonting, så jag kopplar den. Och vill jag nu ha hastigt en textruta, så får jag fram det så här. Vill jag ha en bild, så får jag fram det hastigt så här.